Här öppnade min pappa då första sexshoppen i Sverige, tror jag, eller något sånt där. Och jag hade ingen aning om att han höll på med porr och sånt där, utan jag kom hit och så skulle han introducera mig till det här, och då var det en fotaffär här. Så han mötte mig vid centralstationen. Jag kommer att byta i Hallsberg. Och det var lite så där nervöst. Jag var ju bara 11 liksom. Jag har ingen aning. Men det gick bra. Så åkte vi direkt hit. Jag kommer ihåg det stod med guldbokstäver här på sidan någonting. Sexy shop hette det. Sen gick man ner längst in i hörnan. Så var det ett draperi. Och när du kom ner på trappan så var det en bänk eller en disk till höger. Och sen var det ett större rum rakt fram. Där stod en filmprojektor. Och spelade på den tiden sexfilmer då på Super 8-projektor. Jag sa ju väldigt uttryckligen, jag ska aldrig bli som min pappa. Och nu så är jag synonym med min pappa på något sätt. Bara för jag gör porr. Men det är mycket annat i livet som man kanske inte vill vara som sin pappa. Hur hade jag varit som människa om jag inte hade gått in här på Drottninggatan 11? Det vet jag inte. Men här startar allting. Absolut. Ja. Du, din pappa, ja, som också hette Bert Milton, ja, precis som du, han startade porrtidningen Private, ja, i Sverige på 60-talet. Mm. Och sen tog du över hela businessen och tog ganska remarkabelt och fick Private att bli det första porrföretaget någonsin att introduceras på Nasdaq-börsen. Mm. Vad betyder det för dig? Inte ett skit. Nej, men det gjorde inte. Jag menar, folk sa, oj, nu har du uppnått något mål, det där var fantastiskt. Det var inte fantastiskt. Det är... Vem som helst kan göra det, som bara vill. Alltså, det kräver bara jobb. Jag har fått inbjudan att ringa klockan på Nasdaq. Vad ska jag göra det för? Jag har inte gjort någonting annat. Jag har inte gjort något. Varför ville du vara där då? För jag ville sälja. Men då måste du väl ha haft någon idé med dig, att det, ja, var någon betydelse för dig att komma dit? Så att säga. Ja, men det var ju aldrig slutmålet. Ja, men om du leder ett 100 meters lopp när det är 10 meter kvar, det är ingen som jublar. Du jublar när du springer över linjen. Och jag fick aldrig möjligheten att springa över linjen. Vad skulle slutmålet ha varit? Att bli av med alltihopa. Och jag började ju, alltså, mitt slutmål sattes ju upp redan när jag köpte det. Det är lite konstigt liksom. Jag köpte en grej som jag ville sälja. Men på grund av så otroligt duktiga medarbetare och bara enkelt affärssinne som jag tog från mina andra verksamheter, så växte det här något lavinartat. Det var ju ingen som hade gjort det inom porrbranschen. Det var, porrbranschen pågick liksom i källare runt om i världen och var väldigt smutsigt och sådär. Och jag bara införde vanliga kontrollfunktioner. Det låter ju bizarrt, men jag slutade med svarta pengar, även om jag har Sveriges största skatteskuld. Så tog jag bort svarta pengar i porrbranschen, så att det kanske inte var så smart. Skulle vi fortsätta köra svart liksom, men jag gjorde allting vitt med revisorn, den bästa revisorn och allting. Så det var liksom ingenting som var något svårt. Men du, för det här som du sa nyss, att du redan när du började så var ditt mål att sluta. Det där, ja, kommer vi återkomma till. För den här kluvenheten, ja, den har ju följt dig genom, ja, din karriär här. Men när du blev noterad på Nasdaq, hur togs, mm, företaget emot? Det var alltså otroligt svårt, kan jag säga, som porrföretag. Alltså inte svårt som jag menar tekniskt eller något, men de ville ju inte ha oss på Nasdaq. Hur märktes det? Det finns vissa regler du måste uppfylla. Uppfyller du dem så får du vara på Nasdaq. Så där vill säga, så är det inte så svårt. Uppfyll reglerna så får du vara där. Men de ansträngde sig ett år att hitta någonting som gjorde att vi inte kunde vara på Nasdaq. De granskade mig, de granskade hela styrelsen, kunder, alla våra största kunder. De gick igenom allt under ett års tid. Och vi fick en stjärna i kanten. För och när ni väl hade den där godkändstämpeln då, hur var reaktionerna då? Ja, då kom vi in först. Vi kom in på något som heter Bulletin Board först då. Och det gjorde vi 97.
Sen 99 då så kom vi in på stora börsen så att säga. Så då började det handlas. Och då började ju min roadshow som man säger då, att åka runt i världen och försöka få andra investerare att köpa in sig det här. Och sen kom, och vi fick stora, så vi fick väldigt stora. Vi fick Fidelity som är en av världens största fonder. Vi hade många, många stora investerare. Sen tar ju girigheten över. Jag är bara människa liksom. Jag såg pengarna växa, fast det var ju bara papperspengar. Det var ju liksom, det var inte pengar i min ficka. Jag fick ett erbjudande när internetvågen kom om att sälja min andel för 500 miljoner dollar. Och jag tänkte, 500, jag måste ha 1 miljard. Idiotiskt, men man lär sig. Där hade du chansen att gå över linjen. Chansen. Så att, jag menar, jag ville hela tiden. Målet var hela tiden att bli av med det. Girigheten tog då överhanden och du behöll företaget. Mm. Och det har ju aldrig varit rumsrent med porr. Det spelar ju ingen roll om vi tar på 60-talet när din pappa började eller nu idag, 2012. Mm. Vad har varit ditt bästa försvar? Eller när det har blåst runt dig, vad har du hållit fast i och sagt då? Jag bara håller fast min egen integritet och vad jag står för. Jag har inga problem med pornografi. Och du kan fråga 95% av jordens befolkning, kvinnor som män, ingen har problem med pornografi. Det de har problem med, det är vad grannen tycker. Och vad har du sagt då när grannen tycker något? I början så sa jag inte att jag höll på med pornografi. Men sen var det ju mer och mer uppenbart. Jag var ju mer och mer internationellt känd. Och det var lite svårt att dölja. Så att, vad sa du då? Jag håller på med pornografi. Men, och när de attackerade dig, vad sa du då? Jag har många olika försvar. Liksom. Ta något. Det beror på hur de attackerar mig. Den vanliga frågan är att man utnyttjar tjejer. Och det är ungefär samma sak som att säga att en tjej är mycket svagare mentalt än en man. Och det anser inte jag. Jag anser en kvinna är mycket mer mentalt stark än en man. Det enda jag är rädd för i mitt liv, och det kan jag lova, det är kvinnor. De kan få mig till vad som helst. Jag är livrädd för kvinnor. Alltså, om jag har ett förhållande och kommer hem en kvart för sent, tänker jag, hur fan ska det här gå? Liksom, det här blir inte bra. Om jag kom för sent i ett möte, eller du vet, jag har blivit utsatt för Hells Angels, för brödraskap, jag skiter i det, inte ett dugg rädd, men jag är rädd för en kvinna. Vad är du rädd för då? Vad händer när du kommer till? Alltså, kvinnor betyder så otroligt mycket för mig. På vilket sätt kommer kvinnor åt dig då, på ett sätt som inte Hells Angels gör? De kommer åt någonting inom mig, jag vet inte vad det är. Jag har svårt att ljuga, och har jag då gjort något som är fel, så då känns det, jag kan ljuga för någon annan, jag kan svårt att ljuga för en tjej. Men i alla fall, det är ju det första påhoppet. Och då har du ofta är det då liksom någon, återigen, någon politiker eller någon som tror han ska köpa kvinnliga röster genom att säga att det här stoppar vi och allting. Men det gör de inte. Tjejer gillar porr lika mycket som killar. Jag är inte religiös, men jag tror inte Gud spelar oss ett spratt och sa okej, vi låter män tycka om att ha sex, men kvinnor, de ska hata sex. Jag har aldrig varit med. Är sex och porr samma sak då? Absolut. När går gränsen? Jag menar, du tar det populäraste idag är amatörsex, eller hur? Mm. Och det är vad folk har hemma. Sen tillsätter du en kamera och då blir det porr. Varför var det porr när kameran kom dit? Det är fortfarande samma sex. Men helt plötsligt är det porr. Tidigare var det så att det var aktörer som gjorde det här och du satte dit en kamera. Och då var det porr. Och när blir du porrhandlare? Blir du när du heter Stenbäck och har ett par tv-kanaler? Nej. Då är du inte porrhandlare för så mycket annat. Men de ställer mycket porr än vad Private någonsin har gjort. Du, vi ska titta på, stanna lite grann här vid din storhetstid. Mm. Så här marknadsförde du din verksamhet då. From many angles, the Private Empire resembles a Hollywood studio operation. Releasing 6 new movies a month by introducing special effects. Blir du glad när du ser? Jag kan inte säga att jag inte blir glad. Kan du ge oss receptet på en bra porrfilm? Vad ska den ha? Samma som i en vanlig film egentligen. Alltså, det måste finnas en anledning till sexet. Du måste ju bygga upp det här dramat kring det. Idag har det förändrats tack vare internet. Men
på den tiden så var det att du var tvungen att... Det måste finnas en anledning till att du har sex. Du måste skapa den här... Vad ska man säga? Inte romantiken, det är ju helt åt helvete fel att säga, men... spänningen. Vad är skillnaden då? För förut så satte du sån, liksom, nej men sex och porr var samma sak. Varför kan inte romantiken komma in där också då? Om du nu är i den där sängkammaren, tar du en kamera dit så är det porr. Men utan kameran, är det romantik då eller? Nej, då är det fortfarande sex. Sex och romantik är två helt skilda saker. Sexet är det djuriska inom oss som aldrig går att ta ifrån oss. Då slutar vi finnas. Men romantiken är det utanför sexen som gör att ett förhållande blir väldigt starkt. Som, man kan vara romantisk mot varandra, men det är väldigt viktigt också att man har ett bra sexliv. Annars så tror jag inte på ett förhållande. Det är 90% av alla separationer bygger på ett dåligt sexliv eller dålig ekonomi. Och det är de två ytligheterna i världen egentligen. Alltså allt handlar om pengar och sex. Det är bara så. Och det är ofta det som spräcker ett förhållande. Pengar och sex, men då tar vi pengarna här nu då. För när det var som bäst, då var aktien uppe i över 10 dollar, 14 kanske. Ja. Och nu, senaste noteringen tror jag häromdagen var 17 cent. Ja. Finns några pengar kvar? Alltså, du har ju redan varit inne på amatörporrens framfart, internet, allting sprids så lätt. Vem behöver liksom private? Vem behöver ett glassigt förlag? Ingen, förutom... Alltså, pornografin idag har spridits. När jag började så var det småbrottslingar som höll på. Skattesmitare och småkriminella höll på i porrbranschen. För att Din pappa pratade om till exempel då? Ja, han var väl gudfadern till alltihopa. Liksom. Han var dålig person. Idag så har det gått upp på stor ekonomisk brottslighet, pornografin. Jag tror inte det finns något idag inom internet som tvättar mer svarta pengar än pornografin. Det är ett otroligt enkelt sätt att tvätta pengar. Istället för att transferera, du har ju då penningpoliser då, som kollar större transaktioner, du måste redovisa vart det kommer ifrån, allting, det är väldigt svårt. Men de här mångmiljonbetalningarna på 10-20 dollar, det är ingen som granskar. Och de största sajterna idag på internet ägs av ryssar. Nu säger jag inte att alla ryssar är kriminella, men det talar mycket för att det är någonting som är galet, och folk från Colombia. Så det är ryssar och colombianer som slagits ihop. Och Colombia för mig är mest känt för kaffe och någonting annat. Men de varför idag är de intresserade av den här branschen som inte är lönsam? Om man ser på din aktie till exempel, från 10 dollar till 17 cent. Mm. Vem vill ha det där? Om jag skulle ha 100 miljoner eller en miljard, eller i det här fallet många miljarder som de här har, att få in det i ett västerländskt system, att sen bli vita pengar och kunna investera. Det är bara ett skal för att tvätta. Det är ett skal för att tvätta. Det görs alltså hundratals miljoner transaktioner inom porrbranschen på internet i små belopp. Och de går inte att kolla. Men de massor med småbeloppen blir ett stort belopp som är vitt. Vad har du för roll i private idag? Ingenting. Du står som aktieägare på 40% av aktierna. Jag står som aktieägare, men jag har ingen kontroll över dem. Varför har du inte det? På grund av en juridisk tvist vi har haft i Las Vegas. Där det är tvångsförvaltat? Ja, private är tvångsförvaltat. Mm. Och vad innebär det då? Att du... Ja, det... I väntan på den tvisten, vad... Vem styr? Jag vet inte. Jag har absolut ingen aning idag. Jag vet vem som ligger bakom, och det är ett bolag i Holland som är inom ekonomisk brottslighet. Och de har gjort det här mot många andra bolag. Och de letar efter internetbolag, och speciellt porrbolag då, som har enormt mycket trafik. Alla som säljer en virtuell produkt på internet är det optimala för dem. Men har du sålt till dem, eller har du blivit bestulen på ditt företag? Eller vad är det du säger? Jag har ju blivit bestulen av kontrollen, men jag har aldrig sålt aktierna till dem. Men aktierna har inget värde, och de... Jag säljer. Varför kursen är så låg, det är för att jag försöker få bli av med så mycket det någonsin går. Men du menar att ditt private kontrolleras idag av någon annan? Ja, helt och hållet. Jag har ingen roll i styrelsen, jag har ingen roll, jag får inte bestämma över mina egna aktier. Hur kunde du låta det här hända? Jag ville nog att det skulle hända.
på något sätt. Vad då ville? Du var ju girig, har vi just konstaterat. Precis, jag var girig fram till 2002. Vad hände då? Då lämnade jag över den aktiva rollen i Private till samma bolag som idag har den riktiga kontrollen över bolaget. Så att de började redan då. Och de första åren så kämpade jag emot ganska mycket, men jag hade ingen daglig roll. Så jag har egentligen inte haft någon daglig roll förutom ett litet inhopp jag hade för några år sedan i Private. Och sen kom jag tillbaka för kanske 2 år sedan och jobbade aktivt under några månader. Men så att min totala involvering i Private sista 10 åren är kanske 2 år. Men du, ja, man ska bara liksom, du sa att det här företaget som du nu upplever kontrollerar Private är organiserad brottslighet. Ja. Du kan ju inte de försvara sig här mot det, men det är din syn på det. Ja. Ville du lämna över ditt livsverk till organiserad brottslighet? Det är inte mitt livsverk. Nej, men ville du lämna över det som hade gjort dig stenrik och som din pappa hade grundat till organiserad brottslighet? För du absolut sa att... inte. Jag har ju kämpat i många år för att... Men du sa just att du på något sätt ville göra detta. Nej, jag ville bli av med det. Och det här var väl ödet att det skulle bli... Och struntade du i vem som tog det då? Ja, jag kan ju inte ta moraliskt ansvar. Jag tycker det är fel att de gör det. För de lever i det skymda. Jag är en offentlig person. Lättare att attackera mig. Skulle du inte lämna till någon då som var som du? Vem är som jag? Vem är så idiot som håller på i 20 år och fightas för något man tror på? Som jag vet att nästan alla tycker är rätt. Men ingen vågar säga det. Varför brinner du så himla starkt för det? Individens rätt i samhället brinner jag för. Jag vet inte om det har att göra med min uppväxt eller någonting. Men jag brinner för det. Och jag hela tiden, hade inte folk varit på mig och sagt sell private, då hade jag sålt på en sekund. Jag ville sälja när jag ville sälja, inte när alla andra tyckte jag skulle sälja. Så alltså, du var obstinat? Ja, och jag kan lova att alla de som såg mig sälja skulle gärna vilja haft det. Och det gjorde det ännu jävligare. Men idag då så har du låtit det eller i alla fall inte satt emot när det gleder ur händerna. Mm. Men jag tänker att, precis som du säger, pornografin har ju alltid haft liksom en fot i lite... Alltså, maffian är väl ingen ny aktör i den här branschen nödvändigtvis? Jo, i Europa är det en ny aktör. Såg du inte maffian? Ser man inte dem på 1000 mils avstånd när de närmar sig en och vill ta över ens verksamhet? Nej. De kommer i kostymer, det är vanliga affärsmän. Du tog över Private i alla fall en gång när det begav sig av din pappa. Ja. Och i början i någon slags samförstånd. Ja, det var ett samförstånd i något år. Du tyckte han behövde hjälp helt enkelt? Han var väldigt sjuk. Han var sjuk och företaget var också... Företaget existerade inte. Överhuvudtaget, utan det låg på is kan man säga. Han hade gett ut sin sista tidning, på den tiden var det bara en tidning, och det var Private nummer 100. Sen var han för dålig, helt enkelt. Eller, ingen hemlighet, han var gravt alkoholiserad och gick på droger. Och hur länge var han med på noterna att du skulle driva det? Var den praktiska liksom, genomföraren av verksamheten? Ända till jag kunde sälja det. Vilket jag kunde efter redan något år. Vad hände då med din och din pappas kontakt? Ja, då sprack den för att jag kunde sälja för långt mycket mer än vad jag köpte den. Och då tyckte han att jag hade lurat honom. Och drog dig inför rätta? Då drog han mig inför rätta och han förlorade allt det. Ingen advokat ville bistå honom längre, så då tog han in kriminella här i Sverige. För att på det sättet då tvinga mig att lämna över Private till honom. Men det gjorde jag inte. Jag hade ju lagen på min sida. För så alla juridiska processer har ju gett dig rätt. Men har du själv haft något liksom privat samvetskval över att du gjorde så här? Nej, absolut inte. Jag hjälpte honom. Hade inte jag gjort det så hade han levt 1 år till. Jag köpte bolaget och jag köpte det. Liksom. Jag fick ingenting av honom. Jag har aldrig fått någonting. Du hade haft annan affärsverksamhet innan. Och... Ja. Och jag flyttade ut till Sverige 89. Då sålde jag ett stort fastighetsbolag i Bryssel och flyttade som många andra. Sen var jag bara tvångshemflyttad 15 år eller senare, eller 17 eller något sånt där. Kommer inte ihåg, men långt senare. Jag tänker oavsett vad du tänkte och kände att det här att han kände sig överkörd av dig. Hur känns det för dig? Jag försökte ju få hans uppskattning under hela mitt först barndom och sen
uppväxt. Och även vid äldre år så försökte jag få honom att acceptera mig, men han gjorde aldrig det. Liksom det sjukaste exemplet var, jag hade alltid en dröm om att kunna köpa en Ferrari någon gång i mitt liv. Och när jag kunde göra det, det var vid väldigt unga år, så hade jag lyckats göra bra affärer. Jag köpte en Ferrari och jag betalade en kontant. Den kostade 606 000 och jag köpte den på europeiska motor. Det betyder mycket. Så jag kommer ihåg alltihopa. Så åkte jag förbi min pappa och ville visa, titta, jag har gjort det. Pappa, är du nöjd? Då sa han, oj, den där måste jag prova. Så han tar den och åker iväg och är borta en timme. Jag tänkte, det var en lång provtur. Jag får tillbaka den och han säger, ja, den var ju bra. Liksom. Det var coolt att du kunde göra det där. Så kom jag åka på gatan 2-3 dagar senare. Min pappa hade en enda kamrat och just honom stötte jag på gatan. Det första han säger till mig, han säger, jaha, du är ute och åker, finåker i pappas bil. Det var min pappa. Han tog din bil och sovade för någon annan? Och så var han. Jag försökte låna pengar en gång när jag pluggade. Jag fick inte ens låna pengar utav honom. Och när jag får läsa i tidningarna år ut och år in att liksom, jag fick det här bolaget, jag stal det här bolaget. Jag försörjde min pappa i flera år. Jag betalade hans advokaträkningar i flera år för att kunna stämma mig. För jag tyckte fortfarande synd om honom. Vänta, jag ska plocka fram en grej här. Daniel, om vi får albumet. Tack. Det där är från... Det är ditt första fotoalbum, va? Från sommaren när du började jobba i fotoaffären hos pappa. Ja. Jag kom dit en sommar och då var jag 11 år, så jag hade inte stort begrepp på vad min pappa höll på med. Det var där du insåg att han... Har du någon bild på honom där, eller? Ja, jag har några stycken där. Han är här, där. Ja. När du tittar på honom, vad tänker du när du ser din pappa på bilden? Jag tänker ingenting. Alltså, jag levde ju inte mycket med min pappa. Han lämnade ju mig när jag var 1,5 år. Eller lämnade mig, han åkte in i fängelse. På vilket sätt är ni lika, tycker du? Jag har ingen aning, jag känner inte honom. Alltså. Vad är den viktigaste skillnaden mellan dig och din pappa? Senior och junior? Var en kvinnosyn. Är han kvinnosyn? Ja. Berätta, vad skiljer? Respekten för kvinnor. Alla hans förhållanden slutade i att... Inte alla, men de längre förhållanden slutade med att hans flickvänner, eller han var aldrig gift, hamnade på sinnessjukhus. Helt klart. Alla. Alltså inte bara att man säger att de var ett knäppa. De hamnade på sinnessjukhus. Han var mentalt väldigt stark. Alltså otroligt stark, charmerande, duperande. Men kunde få folk att tappa all sin självkänsla. Och troligen därför så sökte jag den år ut år in. Han liksom... Han gjorde aldrig något fysiskt våld mot mig. Och jag kan inte komma ihåg att han gjorde något mentalt våld heller. Men han kontrollerar individer, eller gjorde, på något sätt att man kände sig liten. Man kände att man inte hade något värde med honom. Och jag sökte det där värdet i så många jäkla år. Vilket jag borde ha insett långt tidigare att det var inte värt det. Men han hade den styrkan över folk. Och speciellt över kvinnor. Mm. Han var en väldigt elak människa. Som tur var så levde jag inte så mycket med honom, annars hade det nog gått riktigt illa. Din pappa lever ju inte, han dog 2005. Ja, jag kommer inte ihåg årtalet. Vad hade ni för kontakt på slutet? Via advokat. Nej, via Hells Angels. Det var vår förmedlare där. Du tog aldrig farväl av honom? Nej. Var du med på begravningen? Nej. Jag köpte en gravsten till honom. Men jag var inte med på begravningen. Det var ingen som var på begravningen, tror jag. Ingen annan, 5 barn. Jag tror inte något av barnen var det. Vi ska tillbaka till det lite grann här nu. Porren. Mm. För du har skapat... Mycket porr här. Ja, nu har vi pratat mycket pappa här ett tag. Okay. Men du har ju skapat väl en ganska många framgångsrika karriärer, kan man säga, med hjälp av Private. Sylvia Saint till exempel, om vi bara tar en sån. Vad hade hon varit utan dig? Ingen aning. Jag har träffat Sylvia Saint en gång i mitt liv. Så jag har ingen aning vad hon har varit. Tror du att hon är en typisk aktör i branschen? Ja, du tog ju upp tidigare just det här att, som jag då försökte förklara, med att män och kvinnor är jämställda. Och sen kommer ju nästa, att man utnyttjar då öststatstjejer. Och det är väldigt många som har hämtats till Private Steamer. Då säger man liksom, först och främst så säger man att
man utnyttjar kvinnor, vilket jag inte tycker. För det första tjänar tjejerna mer än killarna. Och tjejer är absolut moraliskt lika starka att säga nej. Det är bara fel. Men vad tror du driver en sån som Silvia Sainta, säger vi? Till? Det är det jag ska komma på. Ja. Då kommer man till öst sen. Då ser man, är man sen en öststatstjej, då kan man inte bestämma någonting. Om du tar och studerar ska du se intelligensnivån på kvinnor i Europa är högst i Östeuropa. Det är bara att för dem är det ett bra jobb som ger enormt bra, eller då i alla fall, mycket pengar. Och de tar sina egna beslut och det är jäkligt tuffa tjejer. De flesta på den tiden när jag höll på liksom lite grann, de pluggade och många idag driver restauranger, de har modellagenturer, alltså inte inom våran nisch utan inom privat nisch utan allt möjligt, alltså läkare, allt de har använt de enorma pengarna de tjänade till det här. Är det pengarna som har varit, alltså är det som du ser det den vanligaste orsaken till att man går in i porren som skådis? Absolut. Hur mycket var det då på den tiden? Vad kunde en sån som Silvia tjäna? Hon tjänade på säkert på en dags inspelning, var en månadslön kanske i hennes land. För det har ju funnits här olika förklaringsmodeller genom åren, varför från de som är skeptiska till pornografin, varför man hamnar där, att det är pengarna som driver eller att man behöver pengar till knark, att det är mycket missbruk eller att man är utnyttjad själv som barn och att det bara är därför man kan liksom stå ut med det här. Ja, det är en total myt. För det första är alla 18 år. I dina produktioner har du haft det? Ja, du är alltid. Det spelar ingen roll vilken bransch du är, så har du alltid avarter. Men The Private har stått för under alla år, så är alla 18 år. Det har hänt vid ett tillfälle. Private har gjort 2000 filmer. Varav vi har varit direkt ansvariga kanske för 100 av dem. Resten har legat ute på produktion. Och då var det någon som hade förfalskat sitt pass och en tjej som var 17. Och givetvis var det mitt fel. Jag menar, det är precis som det skulle varit Kamprads fel om du var barnarbetare på IKEA eller Eller hur? Det är klart att du är ansvarig som högst i företaget. Det är en kontrollapparat som är enorm. Men då hade det visat sig att hon hade hållit för på passet. Man tar ett passkort eller en bild på passet och sådär. Så hade hon hållit för en siffra på något konstigt sätt. Så att det hade blivit. Men vi tog bort den produktionen direkt och sa den här får ni ta tillbaka. Har det hänt, vad har du tänkt kring alla som har kommit in i branschen? De här unga tjejerna som kommer och söker, som du säger då, pengar, framgång och berömmelse kanske. Vad känner du för dem? Jag tycker de ska absolut inte göra det. Stigman runt pornografin och allting, det är inte värt det. Allt är inte värt liksom, för pengar. Har du avrått någon då, som har kommit? Alla som har kommit till mig. Alla. Därför är jag väldigt dålig talangscout för att vara med i Private. Det låter helt omöjligt att begripa. Du är girig, du vill tjäna pengar på porr, du säger girig. Att det är okej med porren och sen så avråder du alla som kommer och ska göra det här. Ja, men det är inte så många som kommer till mig och frågar. Men jag har heller aldrig någonsin sagt till någon gör en porrfilm. Aldrig. Och jag skulle inte råda någon att göra det. Inte på grund av saken i sig själv, men stigmatiseringen runt omkring det och den belastningen det skapar för resten av ditt liv, det är inte värt det. Det är inte det. Så då är det nedläggning för rubbet här då, om man ska följa ditt råd? Nej, men nu börjar det gå mot något som är accepterat. Det är att det har kommit in att det har blivit amatör. Det är ingen som ser ner på en som gör en amatörfilm. De gör exakt samma sak. De filmar. Men pengarna går direkt till dem. Då är det ingen mellanhand som tar pengarna. Och det är accepterat. Så att keep on liksom. Fortsätt ju par för det är bra. Men stigmatiseringen runt omkring det är inte bra. Hörru du, jag vet att du jobbade under många år en talangscout och regissör för dig som hette Pierre Woodman. Mm. Som ni anlitade som en av de här producenterna, som du säger. Mm. Och om man går ut på nätet så kan man hitta hur många klipp som helst som handlar om hans castingturnéer. Där han rekryterar tjejer, intervjuar dem framför kameran och
ja, för att vara med i en porrfilm framöver kanske, eller en fotografering eller sådär. Men jag tänkte att vi skulle se en av de här intervjuerna i alla fall. Det är Eva heter hon. Hon är 18 år när det här görs och hon är student. Okej. Okay. D'accord. Est-ce que je fais? Je suis dans le milieu des photographes, c'est pas ça mal. Qu'est-ce que je fais? Oh, comment il y a mis tout dans ce métier là? Tu es photographe, tu fais des photos. Tu sais quoi comme photo ou comme vidéo? Je mets une photo code. Exact. Soft. Les photos nues. Soft. Les photos que. Anita avait dit que tu faisais des photos pas nues, mais aussi avec le dans le vêtement. Okej. Okay. Mm. Vad är frågan? Vad tycker du när du tittar på det här? Jag gillar inte. Varför inte då? Absolut fel. Pierre Goodman fick sparken av Private. Nej, de här... Men hon blev faktiskt anställd av er senare, den här tjejen. Hon gjorde film för, säkert för Pierre Goodman. Ja, som såldes under Privates label. Ja, ja. Ja. Men alla de här castinggrejerna dök upp för Private långt senare. Vi visste inte att de existerade. Sen började de ges ut under hans namn. Sen började då Private ge ut dem under mer kontrollerade former. För att det finns värre saker... Varför gör du det om du inte gillar det här? Vad är det du inte gillar i det? Jag vill veta det lite mer. Jag gillar inte det här övertygandet. Det här enorma... Det här är 2 minuter. Jag kan lova att han kan hålla på 5 timmar. Det är mycket, mycket längre. Det här är bara ett litet, han kan hålla på i 5 timmar tills hon säger ja. Jag har sett sessioner där han drar in dem. De går ut, de lämnar rummet, de kastar porrtidningarna. Ja. Han är ju inte här heller. Men det här sålde ju ni, de här... det här övertalandet. Ja, för det känns ju så tydligt tycker jag när jag tittar på detta. Det handlar ju verkligen inte om att någon prydighet. Hon är ju fullt påklädd. Alltså, det finns ju ingen naket här. Mm. Men det är något obehagligt i rummet. Ja, det är frågan. Jag tycker det är helt fel. Det är absolut fel. Det här, jag vill inte försvara mig för jag är ansvarig. Men det här gavs ut under den perioden när jag inte hade någon som helst daglig relation till Private. Som började då 2002 när vi... Det här är faktiskt inspelat något år tidigare. Ja, men de här kom ut långt senare. 2001. Egentligen är jag inte nödvändigtvis bara intresserad av just den här produktionen. Mm. Men det jag tänker är precis det där du pratade om innan, att det är starka kvinnor som kan argumentera för sin sak och de får lön och sådär. Mm. Det är inte riktigt den känslan man har kring den här flickan. Nej, men det här är en avart och Pierre Woolman fick sluta. Men så här ser alla de här rekryteringarna ut. Ja, men alla är med Pierre Woolman. Ja, han fick sluta. När jag fick men reda på att han det anlitades ju och det såldes. Jo, men, det här var alltså, där hade han i sitt arkiv. Om du tittar när det här gjordes och när du tittar när hon gjorde en film senare. Han gjorde inte det som är speciellt med det här är att han faktiskt har dokumenterat övertalningsförsöken. Det finns väl, vad är det som säger att inte alla andra aktriser i den här branschen har övertalats på samma sätt, bara att ingen har... Vad har varit så den? Ärliga att de har redovisat hur det gick till? Nej, Pierre Woolman finns det bara en i världen. Det gör bara det. Så detta är en avart? Han är en avart. Men som du har tjänat pengar på? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Varför, hur menar du det? Det här är bolaget under private har label. Bolaget har tjänat pengar på det. Och du har tjänat pengar aktieägare. På bolaget. Jo, men där du har varit ändå majoritetsaktieägare. Under absolut. 2000-talet har du väl haft en hyfsat stor inkomst från det här företaget? Ja. Eller? Jag har haft min lön. Absolut. Ja, men... Den har väl inte varit... Ja, den har inte täckt mina advokatkostnader som jag haft på grund av att jag har varit ledare för bolaget. Den har han inte gjort. Men tycker du inte att du har ansvar... Ska jag förstå dig så? Du tycker det här är avskyvärt och du tycker inte att du har ansvar för det? Det är klart jag har ansvar för det. Indirekt, men... Man ska säga också förresten att det är inte bara detta. Det är inte bara övertalningsförsöken. Det slutar ju oftast med att de... Ha sex. Framför Pierre kameran. Med Pierre Woodman i den här anställningsintervjun, så att säga. Mm. Absolut. Men... Det var därför det kunde säljas som porrfilm, menar jag. Ja, helt klart. Men vart drar man gränsen? Det är det jag säger. Jag är ansvarig, absolut. Jag ska inte förneka det. Men ingen är fullkomlig. Jag kan inte stoppa allt som på. Jag är aldrig med i en produktion. Jag har aldrig varit med under min historik och gjort någon utgivnings... plan, vad som kommer. Jag har kommit på dem
galna sakerna som den här sexfilmen i rymden eller gladiatorerna. Eller... Men det räddar en väl inte undan ansvar att man försöker distansera sig till det? Absolut inte. Men H&M som hela Sverige köper idag, det är 400 000 barn som plockar bomull. Den siffran kan jag inte kontrollera just på sittande platser. Jag vet att det men är i så. Alla fall, men liksom, desto större, de ställer man väl också till Sverige. Ja, vart drar du gränsen? Ja, vart drar man gränsen? Hur långt kan man vara en polis? Är inte det här en samhällsfråga att städa upp där? Varför tycker jag? På vilket sätt ska samhället... Jag vet, precis när vi satt oss här så hade vi något snack innan kamerorna gick igång, tror jag. Jo, men att samhället kontrollerar för mycket. Jo, men det är det här de ska ägna sig åt. Åt dig ska de ägna sig då? Eller åt din gamla verksamhet? Nej, inte om min verksamhet som sådan. Jag försökte få bukt med det här. Genom att ta bort Pierre Wollman från Pride. Och du kan se årtalen. Kolla, det stämmer. Han fick sluta. Vi slutade helt och hållet med egen produktion när jag fick reda på att vi hade fotografer anställda, två stycken tror jag var. Att de försökte ta sexuell fördel av att de var fotografer. Ni får inte vara med i en film och inte jag får sex med dig. De fick sluta och då sa vi gör aldrig någon mer film. Jag kan inte ta ansvar för det här. Har du aldrig tänkt att hur du än viftar och vevar så dyker uppenbarligen de här avarterna upp? Så att det, ja, liksom, det gör... Kanske är det så att hela branschen är... Men den är skit. Men det är skit, okay. Men det är skit i allt. Det är liksom, det finns så det är ingen... inte bara omvärldens syn på branschen som är stigmatiserande, utan branschen i sig är också skit? Ja, alla branscher är skit. Det beror på hur lovart du drar gränsen. Jag menar, är det okej att säga tobak? 50 miljoner människor dör om året. Men nu pratar vi om din verksamhet. Jo, men jag säger det. Eftersom det är du som gäst. Jo, men jag kan ju bara prata för den här och säga att den är skit, men det mesta är skit i våran tragiska värld. Tyvärr. Och jag försöker, som jag håller på idag, försöker jag jobba mot det här. Alla mina projekt idag är gröna projekt för miljön. Och det är vad jag försöker göra. Då försöker jag rättfärdiga mig själv för all skit jag har gjort, eller jag har ingen aning. Betala tillbaka till den här planeten som troligen inte finns snart på grund av sådana som mig som låter Pierre Woodman göra castingfilmer i Ungern som jag inte visste om. Jag menar... Du, ska vi ta en kaffe på detta? Det kan vi göra. Så hämtar vi lite ny kraft till nästa. Okej. Okay. Ja. Så, museet. Jag vet inte vad man kan göra. Tack. Nej. Tittar du någonting på din egen produktion sådär, eller? Eller på annat? Tittar du på porr? Absolut. Ja. Det börjar bli lite fed up. Inte på grund av att jag jobbat med det. Kanske överkonsumerat nu när jag är singel. Alltså det är så? Okej. Okay. Det blir mer då. Du har själv varit med i en film alltså? Jo. Har du väl? Amatörfilmer. Alltså amatörfilmer? Och min flickvän. Du satte upp en kamera bara och körde då, eller liksom tekniskt? Alltså, ja, tekniken var inte bra alltså. Tekniskt var den undermålig. Ja, det är vi är ju tekniker. Ja, precis. Alltså nyfiken på just tekniken. Ska vi fortsätta då prata? Ja. Ja, nu kan vi börja igen, säger de. Du, Nisse står du på kortet här nu. För ditt liv hade kunnat se... helt annorlunda ut faktiskt. Ja. Berätta om Nisse. Det är nog det enda som för mig är skitsvårt att prata om. Jag växte upp med Nisse. Och han var en underbar människa. Det var min styrfar. Jag lämnades ju bort till fosterföräldrar när jag var 3 år. Ja, han var din fosterpappa, ska han man säga. Min fosterpappa. Han hade ingen relation med din mamma. Utan ingenting, han utan min Henry. Mamma hade aldrig träffat honom. Eller hans fru. Han var en helt underbar människa. Han var väldigt tuff mot mig. Men alltså inte fysiskt tuff. Men han ville gärna adoptera mig när jag blev 7 år gammal. Och då hade jag i princip aldrig träffat min mamma som jag har någon minnen av. Och definitivt inte min pappa. Men då kallade min mamma hem mig och min syster. Och det var jag och min syster som bodde där. Uppe i Jokkmokk. Så då fick vi flytta från Nisse och ner till Örebro. Vad hade du velat? Minns du vad du ville när du var 7 år? Jag ville ju stanna. Varför ville du det? För det finns ett klassiskt uttryck som jag kommer ihåg. Lika väl som jag kommer ihåg telefonnumret.
Det är att, för du kommer ihåg telefonnumret hem till dem? Ja, 312. Jag har aldrig ringt det hela mitt liv, men jag kommer ihåg det var 312. Och troligen så var det Nisse som sa det, är det något så ring 312. Jag vet inte varför, jag bara kommer ihåg det. Och så vad jag sa är att det är synd, Nisse, att jag ska åka nu när vi precis har fått jobb. För han var arbetslös. Han har jobbat på järnvägen och så var han arbetslös en period och så har han fått jobb i en järnaffär. Så då hade vi precis fått jobb och då var jag tvungen att sticka. Det kommer jag ihåg, det var det sista jag sa till honom. Så att så nära var jag honom. Du växte upp med honom då som barn och så. Ja. Var han som en pappa? Han var ju som en pappa, men ändå inte det här som en pappa kan ge, den sista kärleken liksom. Det fanns ju ändå en distans mellan oss på något sätt. Men jag satt ju i hans knä. Han läste sagor. Jag var med honom och sånt där. Men det var ju inte det här pussa godnatt eller komma och bädda om eller någonting sånt där. Den sista biten fanns inte. Men han ville bli din pappa på riktigt. Han ville ju bli fullt ut. Ja, det ville han bli. Hur hade ditt liv sett ut då, tror du, om du hade stannat där? Vem kan gissa det? Jag i Jokkmokk med lappmössa. Ja, i och för sig. Jag vet inte. Det... Hade du blivit entreprenör? Hade du ägnat dig åt internationell business? Liksom? Nej, kanske på lokal nivå. Jag hade sträckt sig liksom, ett imperium till Pajala upp till Treriksrösen. Nej, men jag vet inte. Jag kanske blivit entreprenör. Jag har ingen aning. Nej. Du har berättat om din pappa, alltså din biologiska pappa, och hans brister. Mm. Och så hade du Nisse som inte heller liksom fick fullt ut vara kärleksfull pappa. Du har tre barn själv. Var har du hittat din modell att vara pappa själv? Jag är skitdålig att visa känslor. Jag är det. Antingen så är det liksom allt. Och då blir det fel. Eller så ingenting. Och folk tror att jag är någon iskall människa, men det är jag inte. Jag har sjukt mycket känslor, men jag kan inte få ut dem. Det fattas det sista. Du tycker att du gör det även hos dig, ja, i förhållande till barnen? Ja. Jag kommer inte dem så nära som jag vill. Jag börjar komma med... Min son kommer jag närmare in på livet på något sätt. Vilket är konstigt, för han har inte växt upp med mig. Han har växt upp med sin mor och varit mycket mindre med mig. Men det kan också vara med åldern, att han är ju äldre än hans systrar. Mm. Jag märker att jag börjar komma närmare min äldsta dotter. Och, alltså, det är ju puss och kram och godnatt och allt det här. Men jag får inte det här sista att de berättar för mig. Och det är troligen för att jag har någon... Jag vet inte. De kanske märker att jag är rädd för den sista känslan eller... Jag vet inte. Det där att veta om det där sista, om man nu aldrig har känt det riktigt. Varför tror du att det finns något sista som du inte får? Ja, men det gör det. Det finns något sista. Men det börjar släppa med min dotter. Jag säger så här, jag reser ju mycket och så där. Jag skickar alltid första sms:et. Jag skickar alltid godnatt. Och sen får jag godnatt. Nu så börjar det komma att innan jag ens har tänkt på och skicka godnatt, så får jag godnatt. Sådana saker. Det tar i faders hjärtat, ser man på dig. Ja, det gör det. Från detta tänkte jag egentligen ta oss till alla rubriker. Du har varit inne på det förr. Det har varit i svensk press. Så har det varit tvister med din pappa, det har varit tvister med pressen, andra journalisterna, det har varit skattemyndigheterna. Vad är det här som gör att det bråkas så mycket runt dig? Det är inte runt mig, det är porren som säljer. Det här är ju något som varje entreprenör i Sverige lever med. Tvister, olika slag. Bråk med skattemyndigheten, varenda liten hantverkare har något bråk med skattemyndigheten. Alla har exakt samma tvister som jag. Men porren gör att det blir så sjukt intressant. För porr säljer. Men om vi tar skatteskulderna till exempel. Mm. Enligt Kronofogdemyndigheten så är det ju Sveriges
största skattesmitare, som man kallar det då, när man är skyldig skatt, som de har konstaterat i alla fall, och inte betalat tillbaka den. Och det hade väl blivit en rubrik, oavsett vem som hade legat i topp på den där listan, så hade den nog blivit omskriven. Om du hade inte hamnat i topp om du inte höll på med pornografi. Varför skulle du inte ha gjort det? Nej, för att, som jag berättade tidigare, så bolaget gick in på Nasdaq 97, men de var inte värt så mycket, så då taxerar man det på 99 års värde istället, när det var värt kanske då 100 gånger mer. Och normalt sett så får du bara skönstaxera när du säljer aktier. Jag fick dem fast jag bara ägde dem. Men du, alla de här argumenten har ju du anfört. Det har ju varit tvister om detta. Du har ju överklagat besluten, och det är ändå så att myndigheterna inte direkt har tagit intryck av det. Utan det är fortfarande så. Saldot var, jag kollade häromdagen, så var det 707 miljoner kronor. Ja. Och det ökar varje månad i ränta. Nej, det minskar varje år faktiskt. Det preskriberas sen. Ja. Sen preskriberas. Vad skulle du inte göra rätt för dig att betala det där? Nej, men jag, återigen, hade jag varit skyldig så hade jag betalt det. Om jag kunde. Men är det inte som en p-bot att man överklagar liksom? Nej, jag betalar. Man får bara betala. Jag överklagar de p-bot jag anser att jag inte är skyldig till. Och jag betalar om jag är skyldig. Och det tycker jag, det ska man göra. Men när högsta instans har sagt att det här är du skyldig, det, svenska staten, då struntar du i det? Absolut. Jag skiter i det, om jag ska vara ärlig. För jag har inte gjort fel. Och de vet att de har gjort fel. Men tycker du överhuvudtaget att man ska betala skatt? Absolut. Jag betalar skatt till mitt liv. Var tog den skatten väg som jag betalade till Spanien? Fullt ut, år in. Får jag tillbaka den då, eller? Ja, du menar om du skulle skatta här i Sverige istället? Ja, okay. Och hur kan jag få en sån här påläggsavgift? Under 11 år eller någonting, eller 12 år, har jag inte deklarerat i Sverige. Jag har aldrig fått en avi, ingenting. Jag plötsligt skickar dem en avi. Och så är det straffavgifter du inte har deklarerat. Men jag har inte vetat, ska jag ringa varje vecka? Hallå, ska jag deklarera i år? Men du, vad är din plan för det här? Du ska bara vänta tills det är preskriberat då. Min plan? Sen är det ingen mer med det. Ja, men jag kan ju inte berätta min plan. Då vet ju de hur de ska hoppa på mig. Jag har en jävligt bra plan. Har du en jävligt bra plan? Okej. Men jag tyckte att bara vänta ut, det verkar ju bra om det ändå skrivs av. Det är rådet från skattejuristen. Men du har han säger på tv, varför bryr sig Bert? Mm. Han kan ju bara skita i det. Vi kan aldrig få en pengar i alla fall. Mm. Jag har lagt ner kanske 30-40 miljoner kronor bara på att visa att jag har inte fel. Och jag menar, jag kunde bara skita i det. Och sagt, okej, ni vann. Vad gör vi nu då? Men det är inte min läggning. Myndigheterna har inte alltid rätt, men de har mer makt. Vem litar du på, Bert Milton? Nej, inte på mig själv i alla fall. Fan. Mina barn. Varför litar du inte på dig själv? Vad ska jag säga? Liksom, det finns så mycket yttre intryck om mig själv. Som inte jag känner inom mig. Och då börjar jag fråga, är jag den som de säger eller är jag den jag tror jag är? Och egentligen så är det ju ingenting annat än vad andra tycker du är. För det är ju den personen du är. Men jag tycker inte jag är den personen som alla andra tycker att jag är. Eller inte alla andra, men mycket media och sånt där. Jag tycker inte jag är den. Och då börjar jag fråga, liksom, kan lita på att det jag tycker om mig själv faktiskt är den jag är? Jag kanske är vad alla andra säger att jag är. Jag kanske inte är jag. Mm. Och det är, om du blir attackerad. Jag tror jag hade 36 helsidor och 5 löp på Aftonbladet. Om att jag, tamsjutton, var den mest kriminella typen som någonsin levt i Sverige. Och ingenting var sant. Ingenting. Vad får jag tillbaka? En liten bild på omslaget. Vi hade fel om Bert Milton. Man ifrågasätter liksom, vem hade, kanske jag hade fel eller var jag så där eller, och du säger, jag tittar på den här filmen du visar med den här tjejen, vad fan är det monstret som har övertygat henne om att vara med i en porrfilm? Fast jag, hade jag stått bakom den kameran så hade jag stått lika länge som honom och talat om för den tjejen att hon inte ska vara med i en porrfilm. Men till syvende och sist är jag ansvarig, jag har sålt det. Men så det bara snurrar. Kan jag lita på mig själv? Är jag den jag är? Eller är jag den jag tror jag är? Är jag någon? Det är svårt. Det finns en likhet mellan dig och din pappa, och det är att ni har alltid stått på barrikaden mot det som ni har kallat den svenska dubbelmoralen. Mm. Kan du förklara den? Nej. Varför inte då? Det är ingen svensk dubbelmoral. Det är 2000 år så har kyrkan dominerat. Det var enda sättet att få kontroll på kvinnan. Det var
förbjuda henne att bejaka sin sexualitet. Nu börjar det öppna med internet och nu är kvinnor mer frigjorda än någonsin. Så vet du, de första helgon som man säger, det var gudinnor. Kvinnan var det starkaste och det har inte förändrats. Hon är fortfarande starkaste men hon får inte bejaka sin sexualitet. Det var ett bra sätt att hålla henne nere för den driften är lika stor. Ännu större hos kvinnan än hos mannen för hon vill föda barnet mer än mannen. Dubbelmoralen är att inte våga. Men dubbelmoralen sitter inte inne hos folk. Det är vad de säger. Så att, men det är inget svenskt särdrag? Nej. Du ser det över hela världen? Över hela världen. Man kan säga så här, där det har varit diktatur, där ser du en mer öppenhet än, alltså där diktaturer har fallit. Där ingen har fått sagt någonting. Om man säger typ Spanien eller alla öststater som vi tar upp, som har varit diktaturer då, samhällen. Så där startar alla helt plötsligt på samma nivå. För du fick inte säga någonting. Och där finns det mer öppenhet mot sex. Även om då Spanien är totalkatolskt liksom, så är öppenheten gentemot sex mycket, mycket större än i Sverige. Där vi har haft friheten att prata. Så att, men jag är ju fan ingen expert på det här liksom. Var har du dina fiender? Vad är de starkaste fienderna du har? Var finns de någonstans? Väl här i tv-huset kanske. Nej, men... Jag säger du journalisterna det. Ja, troligen. Nej, men det är klart. Alla har fiender. Jag menar, det blir så spektakulärt om jag har fiender. Men du kan åka till vilken förort som helst och hatar man varandra för man lånar gräsklippan och lämnar tillbaka den otankad. Egentligen de enda fiender jag har som är riktiga fiender, det är de som då håller på här med private. Som och du nu säger, de som jobbar skattemyndigheten och de som jobbar på kvällstidningarna. Det blir en lång lista. Ja, det blev det. Ja. Vi har alla fiender. Det viktiga är att vi har vänner. Då kan vi leva med fiender. Jag har många, jag kan inte säga jag har många, men jag har bra vänner. Mm. Du är på väg i alla fall att släppa på pappret, får man ändå säga att du är den största enskilda ägaren i private. Ja. Men du är på väg ut därför att du verkar ha blivit fråntagen kontrollen över företaget, om man ska lita på dina ord. Ja, du ska aldrig lita på mig, det sa jag. Men, du gör det ju inte ens själv. Men det är i alla fall din beskrivning. Och dessutom är det inget att tjäna pengar på. Den är liksom, det är ett förlustprojekt hur som helst. Precis. Men du har länge pratat om att porren är 99% av din huvudvärk och bara någon enstaka procent av dina inkomster. Ja. Varför har du inte tagit klivet? Varför var du tvungen att vänta på det här? Liksom, förintelsen av... För att det ska vara på mina villkor. Men det här är inte på dina villkor om du nu är kapad. Nej, men nu kan jag inte göra något åt det. Jag gillar inte att förlora, men jag har förlorat och då får jag acceptera det. Och det känns bättre än att göra något som jag har kontroll över, att jag måste göra det på grund av att andra säger åt mig att göra det. Varför har du, om du nu ändå inte har tänkt att gå riktigt eftersom du inte tycker att villkoren är rätt, varför har du hållit på att prata om det så mycket att du vill bort från det? Det blir ju så, det om något är ju inte så trovärdigt, menar jag, att man säger jag vill sluta med det här. Men jag är inte ute efter att trovärdigt, jag försöker på något dåligt sätt uttrycka mina känslor, vad jag känner. Om folk tror mig eller inte, skitsamma. Från dag ett med private så har jag känt samma sak. Och om det är omständigheter, om det är girighet, om det är, jag vet inte. Jag har varit nära flera gånger. Men det är precis som att det är någon förbannelse som vilar över det här med private. På något vis. Som det känns alltså helt sjukt skönt att det är historia i mitt liv. Det är väl ett val du har gjort, det är väl ingen förbannelse. Du har ju liksom jobbat på. Jo, men visst är det ett val, men det är ju, säg så här, ett val, du trampar på ett tuggummi. Visst fan vill du bli av med det tuggummit? Men du har bråttom. Stannar du, tar bort, jag vet, det är en dålig liknelse, men jag vet inte hur fan ska säga, det sitter där. Jag vill inte ha det där, men det sitter där. Men jag har bråttom dit. Okej. Okay. Nej, men jag vet inte. Vad ska jag förlida? Jag kan inte förklara. Det är få tuggummin som gör en till mångmiljardär, liksom. Det är ju det. Du, nu när du är där du är, vad är det du siktar på? Vad vill du nu? När du är av med det här tuggummit, vad är nästa grej? Vad ägnar du din tid åt och dina pengar? Ägnar åt grön energi. Jag håller på med ett av de större vindprojekten. På Mauritius.
Jag bygger ekologiskt boende på Mauritius. Jag håller på med ett välgörenhetsprojekt i Botswana faktiskt. Vad då för välgörenhet? Jag skänker pengar till något som ska bli en liten skolby. Vi får se om det funkar, men kanske. Och då vill jag göra någonting där. Jag har fått in min dotter på att börja jobba med att rädda delfiner. Och jag har precis börjat något som jag får se vad det blir utav den. Sälja kokosvatten. Alltså från nötterna? Ja. Ja. Men nästa gång du sitter i en tv-soffa så kanske det är icke-fossila bränslen som är temat då och inte... Ja, kanske det. Jag vet inte. Det är ett kliv. Jag har ingen aning vart det tar vägen. Mitt liv går ju så här, liksom. Det fladdrar fram och tillbaka. Och som sagt, jag har inget mål. Den dag du går i mål, då blir ju livet väldigt tråkigt. Vad gör du sen? Det är ungefär som universum. Om du kommer till slut, då är du på andra sidan. Liksom. Jag vill inte gå i mål. Gillar du Sverige? Kommer du flytta tillbaka hit någon gång, tror du? Nej, jag gillar Sverige. Jag älskar Sverige. Jag tycker det är fantastiskt. Det är rent, det är fräscht. Jag har mycket vänner här. Man känner sig... Det finns en trygghet, givetvis. Man kan systemet. Det spelar ingen roll att jag har bott i Spanien så himla länge, så är ändå inte... med i systemet liksom. Jag menar, prova att skaffa telefon hem i Spanien. Mm. Du förstår inte logiken. Alltså det går inte. Det är omöjligt. Här förstår jag hur man gör. Där förstår jag inte hur det funkar. Men hur du tror tänker. Ändå aldrig att du kommer hit igen? Nej. Som jag kanske är som när man blir gammal och rädd och religiös och allt det där, då kanske man kommer tillbaka. Det är det du ska bli, rädd och religiös. Men det blir inte alla det. De flesta. Vad är du rädd för då, menar du? Nej, men när döden närmar sig så söker de flesta någonting annat på något sätt. De flesta, inte alla. Man greppar väl det sista som finns, för att leva är ju någonting som egentligen är jäkligt häftigt. Och ska det bara då ta slut? Då tar man det här sista. Fan, om jag blir religiös, liksom, då kanske... Du får en biljett till himlen. Ja, då kanske fortsätter liksom, i andra akten. Det är Bert Milton. Det är namnet. Både du och din pappa har ju förknippats med porr då, sedan 60-talet. Vad vill du att man ska förknippa det med framöver? Jag, med porr. Vad spelar det för roll? Vad spelar det för roll? Liksom? Det är... Det är den jag är. Tack för att du kom hit, Bert Milton. Tack för att vi kom här. Tack. Okay. Vi ska gå ut så ska de följa oss med kamerorna faktiskt när vi går också. Tack så mycket, Torbjörn. Tack så mycket. Underbart rullat. Tackar. Tack, Daniel. Tack. Vet du vad du ska ha, Bert? Det här albumet vill jag inte ha ansvar för längre. Jag har varit så nervös att jag har förvaltat det åt dig. Perfekt. Jag tycker du ska ha med det. Tack så mycket, Björn där borta. Tack.